Hej och välkomna! Idag så ska vi kolla lite på Nintendo Labo. Jag har fått äran att sätta ihop roboten. Det ska ta 3-4 timmar att sätta ihop. Så, montage. Två timmar och 57 minuter senare så är jag äntligen klar. Sen vad man ska ha det här kräket någonstans när man inte använder den, det är en annan fråga. Sen sätter man i de här Joy-Consen, sätter man i sina små fack så här. En där. Sen den med IR sätter du här. På så vis så kan den läsa av de här. Man drar här så rör sig på insidan här. Väldigt smart. Det som jag är lite osäker på nu är att jag är 1,96 lång, så det ska bli intressant att se om det här funkar för mig och inte jag bara bryter sönder det på första försöket. Sen en annan sak, att det är helt i papp, så att du får ju inte bli svettig om du skojar på med det här. Då kommer det ju att bli ganska snart. Men vi testar. Vi hittar redan på en TV bara. Så nu ska vi se hur lång tid det tar att sätta på sig f***-kapet också. Många 1,96-or som man får här. Ja, då har vi en. Ännu ett avsnitt av Henrik får aldrig mer ligga. Men vad f***. Hur startar man det här nu då? Okej. Okay. Ja, man kan ju säga att det var ett successful test i alla fall. Känslan är ju faktiskt väldigt virtual reality. Jag trodde inte det skulle bli så otroligt virtual reality. Nu har jag ju tyvärr en väldigt liten TV där jag var just när jag testade det här. Men om man har en större TV
lite smidigare än vad jag är, så kan det här nog bli årets leksak skulle jag tro. Det som jag tänker på, det är var ska man härbärgera den här gigantiska papplådan sen när den väl är klar. Och när man väl har använt den ett par gånger. Och som sagt, jag tror att den kommer nog att åka på en del wear and tear här under resans gång. De här fotgrejerna känns ju väldigt, alltså det är ju tjockt och så, men jag tror att det här kommer att bara gå sönder efter ett tag. Sen har de ju tänkt till att de gjort strapsen i tyg, men ja, jag vet inte om det finns alternativa bitar. Det finns ett helt gäng med bitar kvar i kartongen som inte har hittat någon användning för än, så det finns säkerligen mer saker man kan bygga om man fortsätter lite med det här. Men gimmicky kanske. Kul var det. Ska bli kul att se vad de andra prylarna ger oss. Men roboten var helt klart värd sin tid att sätta ihop.